juryn. Och det är väl det som är det här, det är en av hans varmrätter skulle jag tro, då hotpotten, och sen så den andra varmen är då fish and chips på hälleflunda med tartarsås. Och där står vi tartartårs med en liten twist skulle jag tro. Ja, vi har ju då det inom citationstecken är tartarsås, och vi är väl övertygade om att Anders gör en specialare då. Det är nog ingen klassisk tartarsås. Ja, jag har gurkmix i min också. Nej, vi får se vad det blir annars. Ja. Vet du,